Hela hans familj är mördad. Han är den enda som kan ge oss en ledtråd om vem som har gjort det. Vi måste få prata med honom. Pojken är inte kontaktbar. Du sa ju att det finns andra metoder. Vilka andra metoder? Hypnos. Du vet att jag inte får. Josef, jag heter Erik. Jag kommer att räkna ner från 5. Du andas. 5. Vi måste göra någonting. Vi kan inte bara sitta här. Tänk om jag sover något. 4. Han kommer att hitta mig. Vem kommer att hitta dig? Vem är du rädd för? Så sjunker vi djupare och djupare. 3. Det finns en dotter i familjen. Jag vet inte var hon finns, men någon är ute efter henne. 2. Vad händer sen?